Morden i Sandhamn är tillbaka, baserad på Vivica Stens bok I stundens hetta. Har det hänt något? Vi har hittat en ung kille. Knacka polisen! En midsommarfest utan tillsyn. Vi har inte hittat henne. Som får katastrofala följder. Så vad fan är jag någonstans? Morden i Sandhamn. Start ikväll klockan 9 i TV4.